can't help being honest. Don't feel a bit like me these days. Truth is, I've been falling to pieces anytime that you're around. Förlåt, hej! Känna, fiskhöna! Idag ska vi prata lite om den så kallade farfarsparadoxen. Ja. För er som inte vet vad det är för någonting och är oinsatta som är i helvete, ska jag förklara det nu. Ja. Ja. Det är nämligen så att farfarsparadoxen är en teori eller ett koncept som förhindrar tidsresande bakåt i tiden. För det är nämligen så, tänker följande scenario här, att ni reser bakåt i tiden och har en liten romantisk stund, kan man säga, med eran mormor. Ja, då kommer hon aldrig att träffa, då kommer hon aldrig någonsin att träffa eran farfar, vilket gör att ni, du själv, inte existerar längre. Då kan du inte ha rest tillbaka till tiden till att börja med. Så är det, ja. Då blir det paradoxalt som in i helvete. Ja, det är nämligen det som är den så kallade farfarsparadoxen. Ja. Och som sagt förhindrar detta tidsresande, och som sagt förhindrar detta tidsresande bakåt, men inte framåt. Så är det, ja. Ja. Så, om farfarsparadoxen verkligen är sann, så är tidsresande bakåt i tiden 100% omöjligt. Så är det, ja. I alla fall ur den synpunkt att man går tillbaka i tiden för att förändra, i alla fall ur den synpunkt på att man vill förändra saker i det förflutna. Ja, så är det.